Varmt välkommen till volvosweden.se och vår YouTube-kanal. Ja, den här V70. Den tänkte jag att jag skulle ta och byta nyckelskal på den här. För ni ser hur den ser ut. Den är ju alldeles ihoptejpad. Så att jag skaffade faktiskt ett nytt nyckelskal. Inte den här. Utan helt nytt ifrån Wish. Och bytte den, men efter jag bytte nyckelskal fick jag ett skumt meddelande i instrumentpanelen att det inte går att starta bilen. Och jag höll på säkert i en 3-4 timmar med det här felet och försökte komma på varför den inte ville starta. Så att jag skickar upp klippet alldeles här så får ni se. Ja, då sitter vi här i kupén här och ska försöka starta bilen. Men då får jag upp ett meddelande här. Ser ni vad det står? Start avbruten. Försök igen, står det. Och jag tror väl att det kan vara det att det är ju batteriet som är lite urladdat. Så att jag har ju satt batteriet på laddning här då. Som sagt, så får vi se om det kan hjälpa med att ladda batteriet här. Men det där meddelandet har jag aldrig sett förut. Så nu har jag ju på laddningen här, så att får vi se om det går att starta bilen snart då. Men konstigt meddelande. Jag först trodde jag ju batteriet som var helt dött eftersom bilen hade stått så pass länge. Men jag satte ju på batteriladdan, men den ville ju inte gå igång för det. Så efter en 2-3 timmar började jag fundera på vad 17 nu då. Och jag satt och funderade bra länge på vad det kunde vara. Och jag kollade om det var någon säkring som hade gått eller någonting. Men nej, så att efter en, ja det gick nog säkert en 5-6 timmar. Innan jag började fundera allvarligt på vad det var för fel på den här. Så då kopplar jag i felkodsläsaren. Där kopplar jag i den här felkodsläsaren och läste av vilka felkoder som fanns i bilen. Och då var det bara en enda felkod i den där bilen som stod på det här viset. SEM 6C48. Fick jag upp. Och det betyder att det är något transponderfel. Alltså själva startnyckeln. Och då kopplar jag ju vad det var som hade hänt. Så att jag skickar upp det fortsatta klippet här på sidan här. Får ni se vilken klantgrej som jag gjorde här. Ja, ni såg det där startmeddelandet vi fick på bilen. Det får vi då därför att vi inte har den här startmagneten i närheten. Jag har ju bytt nyckelskal alldeles nyligen. Vilket jag kan kasta ner guiden här nere i beskrivningen. Jag lägger en länk till den guiden här nere. Men eftersom jag har ett nytt nyckelskal här. Så då fick jag ju inte med den här trasiga lilla delen av det här skalet. Och tittar vi nu här på den här lilla fördjupningen här nere, ser ni. Jag ska försöka få in er. Så kanske ni ser att det sitter en liten magnet där. Och det är den magneten som det finns liksom inprogrammerat, den här startkoden. Så att den här magneten måste vara i närheten utav själva bilnyckeln. För att man ska kunna starta bilen överhuvudtaget. Så att, och den här ser ju så väldigt skör ut den här magneten, så jag törs inte ta ur den ur själva formen. Och vad jag har läst så kostar den 3000 kronor att koda om en sån här nyckel, som sagt. Så att jag får lov att hitta på någonting och byta det här tillbaka på något vis. Ja, och eftersom det här är ju den enda nyckeln som jag har till den här bilen. Och jag vågar verkligen inte ta loss den där magnetpinnen ifrån den gamla
nyckelskalet, så att jag får lov att ha det på det här viset. Men huvudsaken bilen går att få igång nu då. Så att nu har jag ju bytt tillbaka här som ni ser då. Men nu fungerar den här bilen fint igen och går att starta. Så att vi ska köra en liten startvända här, för nu har jag även laddat batteriet här, får vi se. Så, nu startar den här jättefint igen, den här bilen. Men vilken klantgrej. Så har ni någon slags transponderfel på eran felkod, så då kan ni ju referera lite grann på vad som har, som jag gjorde här. Ja, jag håller på och byter olja i den här lilla luftkompressorn här i garaget. Och jag fick några såna här som man suger upp vätska med. Jag vet inte riktigt vad de är till för, men det är perfekt att suga upp sån här olja i den här. Så att nu har jag tömt oljan här, och det var ju inte så här jättefin olja efter. Jag har inte bytt det här på säkert 2 år. Så att oljan var inte så jättefin i den här kompressorn här. Men nu har jag fått ur all olja här, och det funkar ju som sagt hur fint som helst att använda de här sprutorna med en liten gummislang på här. Så att, och sen har jag gjort, istället för att köpa ett nytt luftfilter här, så har jag gjort rent det här gamla. Nej, men det här kan ju vara roligt att se. Och ni som vill ha hela guiden här, så kastar jag ju ner den i beskrivningen här, länken till den. Så att ja, det där, nu när jag ändå är på väg att byta olja den här och så här, så då tänkte jag att man skulle kunna göra rent den här lite grann också samtidigt. Så då har jag ju tagit fram lite så här bromsrengöring här. Ni ser ju vad skit den är här. Och här var den ju alldeles svart förut, men jag har fått jätterent här. Nu sprayar bara på lite bromsrengöring på den här. Den blir ju som sprillans ny igen. Blir som helt ny nästan. Trots att det var länge jag haft den här lilla nu. Säkert en 6-7 år åtminstone. Så nu får den här behövlig rengöringen här. Kolla vad snyggt det blir. Så där va. Jag ska kika på andra sidan också, ska vi se. Den här lilla kompressorn är jättesmidig, bara fylla på lite luft i däcken när man behöver ha. Annars så kör verktyg och sånt är ju inte att tänka på, den här lilla. Det är det inte, utan den här är ju mest bara för
lite luftpåfyllning och när man ska blåsa rent någonting. Kolla vad snyggt det blir. Ja visst. Här, vi rengör lite grann på den här sidan också här. Bromsrengöring är ju jättefint. Använda. Det ska helst liksom ligga på någon minut innan man torkar av det. Så att det får dra till sig lite grann. Försöka hitta någon ren sida på den här duken också. Där vill man vara väldigt noga här, så då tar vi också lite grann på här på kanterna här. Använder vi topps här lite grann och får vi bort allt gammalt damm här som har legat på. Sådär, ja. Ni ser ju vad det här är. Ja, i nästa avsnitt så är vi tvungna att byta en broms på den här. För att luftnippen gick av när jag skulle lufta det högra oket här. Så att jag lär skaffa ett nytt ok till den här Volvon här, till högra sidan här. Eftersom, ja, det gick sönder här. Så jag tänkte vi kör en liten bromsvideo på kanalen på den här bilen nästa gång. Men hoppas ni tyckte den här videon var lite rolig. Tryck gärna en tumme upp. Glöm inte prenumerera på kanalen. Så ses vi i nästa video. Tack för mig. Hej.